sen, mina damer och herrar. En grupp som den här odugliga regeringen har glömt bort helt och hållet. Det är pensionärerna. Det är stor skam. Det är många fattigpensionärer som inte knappt har mera än 7000 efter skatt i pension. Som får bo i husvagnar. Och många har väldigt har knappt någonstans att bo överhuvudtaget. Folk som har jobbat och slitit i hela sitt liv. Det är tacken för det, den insats de har gjort för sitt fädernesland. Man såg ju här, det är inte så mycket som jag brukar se på TV, men det här reportaget med den här stackars mannen och två och några till som bor i husvagn, för de har ingen annanstans att ta vägen. Vad är det för ett Sverige vi lever i? Och ni som röstar på Socialdemokraterna, vad är det för fel på er? Tänker ni bara på er själva, ni vuxna? Tänker ni inte på era barn och barnbarn och deras framtid? Och hela Sveriges land, vårat kära fosterland. Är ni inte stolta för någonting? Det är endast de som är med i det här programmet Allt för Sverige. De verkar vara väldigt stolta för Sveriges land. Men ni är bedrövliga. Jag misstänker att det stannar där.